VPN, flygbindning, ni vet. Streamer, en riktigt bra havsöringsfluga, men även fiskar den gärna i älv. Och både som med hemtagning, men också som swing. Det är en craft för baitfish. Och ja, men vi väntar inte längre, utan nu kör vi. Häng på! Okej. Krok, kortskaftad, storlek 6. Craft för fantastiskt material. Binder in uppe på med jämna fina varv. För att få en snygg svans på den här flugan. Eller skärt eller vad det nu är för någonting. Samma material på undersidan. Lite mindre mängd material i den där bunten mot i svansen. Där. Och så kör vi ovansidans. Den som ska vara högst upp på flugan. En lite mellanbrun. Också kraftfärg. Och där kommer en lite ljusare. Nästan beige kraftfärg. Som man lägger uppe på den här. För när jag vänder den här bakåt nu. Då kommer ju den mörka komma uppåt. Ser också att de övre är aningen längre än den nedre. Whip finish. Om ni inte har tränat in att göra den för hand, gör det. För det underlättar ganska mycket att kunna göra det. Fixa till den där tofsen lite grann där. Den behöver inte egentligen speciellt mycket. Men lite grann. Så det inte trycker upp vingen för mycket. Okej, nu ska vi ha tillbaka det här. Och det mörka på ovansidan och det ljusa på undersidan. Lite UV-hertz här när jag håller formen på huvudet som jag vill ha det. Då stannar det kvar där sen. Vi kör lite lampa på den. Jag kan trycka fram lite för att forma den huvudformen som man vill ha. Gör samma sak på undersidan. Men där vill jag inte ha den stå upp så mycket. Den är mera rak. Ja, nu ska vi ha ögon på den här rackaren. Så fortsätter med det här UV-grejen. Där var det bra. Nu ser jag här så är lite billigt. Får bara dit den så jag kan hålla ner den. Ser det sticker upp en liten rackare där, men den kommer vi att fimpa bort. Så. Vi bygger på lite grann här, både på undersidan men runt ögonen och så att och på huvudet också men runt ögonen så att de sitter ordentligt. Och sen på med lampan såklart. Så att härdar ordentligt. Ja. Trevlig fluga. Mycket liv i vattnet. Och rekommenderas. Öring, abborre. Havsöring. Tack för idag. Ha det så gott. Hej.